Jag tar det också. Vad ska vi göra med gemensamma träd? Gemensamma träd? Gemensamma träd. Gemensamma träd. Ja, det kan ju vara en riksbara fot. Gemensamma träd. Gemensamma träd. Kaul. Jag har förstört hela mitt liv. Kaul. Vad ska vi göra med gemensamt träd? Kaul. Nu när de är döda. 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 Kaul, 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 kaul. Gemensamma träd. Kaul. Hela vägen har giften nu, dör jag. Det har hänt så många saker. Jag kom utgående siffror svinhuset där. Kom en kula rätt över huvudet till mig. Garageport, garageport, garageport. Helvete! Nej, det hörs inte alls rimligt. 20 år, 25 år, va? Ja, de skyllar först mig för det. 20 år, 25 år, va? Kaul. Gemensamma träd. Ja. Kaul, ja. Skjuter en kraugar, ja. Blir en kraugar skjutet, ja. Ja, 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 ja. Skjut efter mig. Ja. Fast han fick sitta för det. Ja. Nej. Ja. Kaul. Kaul. Gemensamma träd. Ja. Släppa det. Ja. Ja. Fy fan. Ja. Kaul. Kaul. Gemensamma träd. Jag tar det också. Kaul. Helvete. Du kan ju titta på där nere. Ja, det kan ju vara. Det är inte lätt.